Lektion 1. Shoppa tillval. Jag tycker att vi borde kolla in den butiken för fler alternativ. Det låter bekvämt. Är priserna rimliga där? Ja, jag har hört att de erbjuder ett bra utbud utan att bryta banken. Det är perfekt. Det är alltid trevligt att hitta kvalitetsartiklar till bra priser. Exakt. Dessutom har de ofta reor som gör shoppingen ännu bättre. Jag älskar en bra rea. Det känns som att jag får mycket. Låt oss göra en lista över vad vi behöver innan vi går. Bra idé. På så sätt glömmer vi inget viktigt. Jag ser fram emot att se vad vi kan hitta. Lektion 2. Vänlighet över kulturer. Jag har upplevt vänlighet från alla klasser av människor var jag än har bott eller rest i hela imperiet. Det är en vacker känsla. Vänlighet känner verkligen inga gränser. Det gör det verkligen inte. Varje interaktion har visat mig medkänslans universella natur. Jag håller med. Det är uppfriskande att se hur vänlighet kan föra människor samman. Exakt. Oavsett var du går kan en enkel handling av vänlighet göra stor skillnad. Det är fantastiskt hur ett leende eller ett vänligt ord kan förgylla någons dag. Ja. Jag tror att det skapar en ringeffekt och uppmuntrar andra att sprida vänlighet också. Absolut. Det är en påminnelse om att vi alla är anslutna, oavsett vår bakgrund. Jag hoppas kunna fortsätta dela med mig av vänlighet i mina resor och vardag. Lektion 3. Semesterplaner. Jag hörde att du snart åker på semester. Ja, det är jag. Jag åker till en fjällresort för att koppla av. Det låter härligt. Jag kan föreställa mig de vackra vyerna och den friska luften. Absolut. Jag kan inte vänta med att vandra och utforska området. Att vandra i bergen är en sådan föryngrande upplevelse. Jag håller med. Det är det perfekta sättet att koppla av från liv och rörelse. Har du några specifika stigar du planerar att vandra? Ja, jag har hört talas om en naturskönsstig som leder till ett fantastiskt vattenfall. Det låter otroligt. Du måste ta många bilder. Lektion 4. Street food excitation. Jag har hört att deras gatumat är fantastisk. Definitivt. Jag kan inte vänta med att smaka det när jag besöker. Ska vi lära oss om de bästa gatumatalternativen innan vi går? Ja, det vore en bra idé. Att veta vad man ska prova förhöjer upplevelsen. Jag har hört att de lokala specialiteterna inte får missas. Exakt. Det är alltid kul att dyka in i den lokala matkulturen. Jag är särskilt exalterad över att prova några autentiska rätter. Jag också. Street food har ofta de bästa smakerna. Låt oss göra en lista över saker du måste prova innan vår resa. Lektion 5. Affärsförslag. Jag har funderat på ett nytt projekt som verkligen skulle kunna öka vår försäljning. Det låter spännande. Vad är din idé? Jag föreslår att vi lanserar en marknadsföringskampanj online som riktar sig till yngre målgrupper. Intressant.
Hur planerar du att nå dem effektivt? Vi skulle kunna använda påverkan på sociala medier för att marknadsföra våra produkter. Det skulle kunna fungera. Har du övervägt budgeten för den här kampanjen? Ja, jag tror att vi kan anslå ett rimligt belopp utan att spendera för mycket. Stor. Hur är det med tidslinjen för att starta detta projekt? Jag tror att en 3 månaders tidslinje skulle vara realistisk för initiala resultat. Lektion 6. Läckra matupplevelser. Ja, det gjorde jag. Maten där är utsökt, och jag älskade varje tugga. Det är fantastiskt att höra. Jag måste definitivt prova det när jag åker. Du borde. Varje rätt är sprängfylld av smaker. Jag kan inte vänta med att uppleva det själv. Några rekommendationer? Prova definitivt deras signaturrätt. Det är en lokal favorit. Jag ska se till att lägga till det på min lista. Du kommer inte ångra det. Det är en av de måltider du kommer att minnas för alltid. Jag ser fram emot det. Att utforska nya smaker är en av mina favoritdelarna av att resa. Jag också. Mat har ett sätt att koppla oss till olika kulturer. Lektion 7. Samla unika föremål. Jag tycker att det är så givande att samla på unika föremål. Det är det verkligen. Varje del har sin egen historia och betydelse. Exakt. Det ger en personlig touch till ditt utrymme. Samlar du på något specifikt? Ja, jag samlar på vintage-vykort från alla platser jag besöker. Det är en underbar samling. Varje vykort måste väcka fantastiska minnen. Det gör det. Det är som att ha en del av varje destination med mig. Jag älskar det. Jag har funderat på att starta en egen samling. Det är en fantastisk idé. Vad funderar du på att samla på? Lektion 8. Dreaming of Islands. Jag har alltid velat besöka en avlägsen ö. Det är som mitt drömresmål. Det låter fantastiskt. Är det någon specifik ö du tänker på? Ja, jag har drömt om att åka till Bora Bora. Det kristallklara vattnet ser fantastiskt ut. Det ser verkligen ut som ett paradis. Bungalowerna över vattnet är så pittoreska. Exakt. Jag kan tänka mig att vakna till ljudet av vågor och vackra soluppgångar. Det skulle vara en så avkopplande upplevelse. Planerar du att åka snart? Jag hoppas kunna spara ihop till en resa nästa år. Jag vill också uppleva kulturen. Det är en bra idé. Det lokala köket och traditionerna måste vara fascinerande. Jag kan inte vänta med att utforska ön och träffa lokalbefolkningen. Lektion 9. Kommunikation med barn. Jag har funderat mycket på effektiv kommunikation med mitt barn. Ja, jag oroar mig också för det. Det är så viktigt för att bygga en stark relation. Exakt. Jag vill se till att mitt barn känner sig bekväm med att dela med sig av sina tankar. Det är nyckeln. Öppen kommunikation främjar tillit och förståelse. Jag försöker lyssna aktivt och svara med empati. Det är jättebra.
Barn måste veta att deras känslor är giltiga. Jag tror också att det är viktigt att använda ett åldersanpassat språk. Absolut. Det hjälper dem att förstå och engagera sig i konversationer bättre. Jag letar alltid efter sätt att förbättra min kommunikationsförmåga. Lektion 10. Ekonomistyrning. Jag måste få ett bättre grepp om ekonomistyrningen för vårt projekt. Det är avgörande för att fatta välgrundade affärsbeslut. Vad är grunderna jag bör fokusera på först? Börja med att förstå budgetering och kassaflödeshantering. Hur skapar jag en budget som fungerar för oss? Lista alla dina utgifter och beräknade intäkter och justera därefter. Det låter okomplicerat. Hur är det med att spåra utgifter? Att använda bokföringsprogram kan förenkla den processen avsevärt. Jag ska titta på några alternativ. Några rekommendationer. Lektion 11. Det professionella idrottslandskapet. Visste du att det finns cirka 3000 jobb inom professionell idrott? Det är imponerande. Det visar hur stor branschen egentligen är. Ja, och hockeyn har den längsta historien och de största traditionerna. Absolut. Sporten har utvecklats så mycket under åren. Jag tycker att det är fascinerande hur många som är inblandade bakom kulisserna. Jag också. Från tränarstab till marknadsföringsteam spelar alla en roll. Det är fantastiskt att se hur passionerade människor är i sina lag. Definitivt. Samhällsstödet för hockey är otroligt. Jag skulle gärna vilja lära mig mer om de olika karriärerna inom idrotten. Lektion 12. Utforska kultur och historia. Jag älskar att resa till platser med historiska platser och en levande lokal kultur. Det låter bra. Vilka är några av dina favoritresmål? Jag njöt av att besöka Rom. Historien där är helt fängslande. Jag kan tänka mig. Arkitekturen och konsten måste lämna dig i vördnad. Det gör det verkligen. Varje hörn har en historia att berätta. Jag älskar också hur lokal kultur bidrar till reseupplevelsen. Ja, att prova lokala livsmedel och traditioner gör det mer berikande. Jag håller med. Det är ett sätt att få kontakt med platsen på en djupare nivå. Jag kan inte vänta med att utforska fler historiska platser under mina framtida resor. Lektion 13. The Texas Ranger Story. Jag läste om en grupp som köpte Texas Rangers baseballlag för flera år sedan. Det är intressant. Vad hände efter att de köpte den? Tja, de sålde senare laget 1998 och gjorde en vinst på $14 miljoner. UAU. Det är en rejäl avkastning på investeringen. Det visar verkligen hur värdefulla sportfranchises kan vara. Absolut. Tillväxten av lagets popularitet måste ha spelat en stor roll. Ja, fansengagemang och framgång på planen är avgörande faktorer. Jag skulle älska att lära mig mer om affärssidan av sport. Det är fascinerande hur sport och affärer möts på så viktiga sätt. Lektion 14. Spannmålssökning. Perfekt.
Råkade du se om de hade mina favoritflingor i affären? Det tror jag att jag gjorde. Jag lade märke till en hylla med många olika märken. Det är fantastiska nyheter. Jag kan inte börja min dag utan det. Jag förstår. Det är trevligt att ha något man älskar till frukost. Exakt. Hur är det med dig? Har du någon favoritflingor? Jag tycker om granola. Det är knaprigt och packat med nötter och frukter. Det låter läckert. Vi borde kolla om de har det också. Bra idé. Låt oss se till att vi får allt på vår lista. Ja. Jag kan inte vänta med att njuta av en god skål flingor imorgon bitti. Lektion 15. Performance Management. Jag har funderat på hur vi kan förbättra vårt resultatstyrningssystem. Det är en viktig aspekt för att upprätthålla en produktiv arbetsstyrka. Vad tycker du är de kritiska komponenterna vi bör fokusera på? Regelbunden feedback och tydliga prestationsmått är avgörande. Jag håller med. Hur ofta tycker du att vi ska göra prestationsöversikter? Kvartalsgranskning kan hjälpa till att hålla alla på rätt spår och motiverade. Det låter effektivt. Ska vi ta med självbedömningar också? Ja, de uppmuntrar anställda att reflektera över sin egen prestation. Stor. Låt oss förbereda ett förslag till ledningsgruppen. Lektion 16. Kallt äventyr. Det var så kallt igår att det gjorde ont i fötterna. Jag kan tro det. Jag förväntade mig inte att det skulle vara så kyligt. En isbit drev bredvid våra fötter medan vi gick. Det är ett tydligt tecken på hur kallt det var. Jag vet. Vi borde ha haft tjockare strumpor. Definitivt. Nästa gång är vi bättre förberedda på kylan. Det är alltid ett äventyr, trots vädret. Sann. Jag älskar hur varje upplevelse lär oss något. Låt oss planera vår nästa utflykt när det är lite varmare. Lektion 17. Heminredningssidor. Jag tycker att det är en bra idé att uppdatera inredningen i vardagsrummet. Jag håller med. Jag behöver lite nya gardiner och kuddar till mitt vardagsrum också. Det skulle verkligen lysa upp utrymmet. Vilka färger tänker du på? Jag lutar åt mjuka blått och vitt för en fräsch look. Bra val. Dessa färger skapar en lugnande atmosfär. Exakt. Dessutom kommer de att passa bra med mina möbler. Ska vi shoppa tillsammans i helgen? Jag skulle älska det. Det ska bli kul att plocka fram saker tillsammans. Låt oss göra en dag av det och äta lunch efteråt. Lektion 18. Utforska alternativ. Tycker du att vi ska följa med på en guidad tur eller utforska på egen hand? Det beror verkligen på våra preferenser. Guidade turer kan vara informativa. Sann. Men att utforska på egen hand möjliggör mer frihet och spontanitet. Exakt. Jag älskar idén att upptäcka dolda pärlor själva. Jag också. Det är något speciellt med att hitta en plats utanför allfartsvägarna.
Och vi kan ta så mycket tid vi vill på varje plats. Ja. Låt oss väga för- och nackdelar med båda alternativen. Bra idé. Vi kan bestämma utifrån vårt humör den dagen. Jag är exalterad över äventyret, oavsett vad vi väljer. Lektion 19. Humanitära insatser. Situationen från kriget är så oroande. Biståndet är försenat. Ja, och hjälparbetarna själva utsätts för risker i dessa situationer. Det är hjärtskärande att tänka på de människor som behöver hjälp. Jag skulle vilja se mer gjort för dem som drabbats av konflikten. Absolut. Varje ansträngning räknas för att ge stöd och avlastning. Det borde finnas mer internationellt samarbete för att garantera säkerheten för biståndsarbetare. Definitivt. Det är viktigt att prioritera de behövandes välmående. Jag hoppas att fler organisationer tar tag i dessa utmaningar. Ja, varje liten bit kan göra skillnad i deras liv. Lektion 20. Strategisk planering. Jag tror att vi behöver en solid strategisk plan för våra kommande projekt. Jag håller med. En tydlig strategi kommer att vägleda vårt team mer effektivt. Vilka nyckelelement tycker du att vi bör ta med? Först måste vi definiera våra mål och mål tydligt. Rätt. Vad händer härnäst efter att ha satt upp dessa mål? Vi bör analysera våra nuvarande resurser och marknadsförhållanden. Det kommer att hjälpa oss att identifiera eventuella luckor vi behöver åtgärda. Exakt. Sedan kan vi utveckla handlingsbara steg för att uppnå våra mål. Det här låter som ett heltäckande tillvägagångssätt. Lektion 21. Återskapa improviserade chattar. Jag saknar de där improviserade chattarna vi brukade ha. Jag vet precis vad du menar. De stunderna var så spontana och roliga. Har du några förslag på hur man kan återskapa den känslan av anknytning? Kanske skulle vi kunna avsätta tid varje vecka för en avslappnad fika eller promenad. Det låter perfekt. Ett regelbundet ikapp skulle definitivt hjälpa. Ja. Det skulle ge oss en chans att dela vad som händer i våra liv. Jag gillar den idén. Att hålla det avslappnat kommer att få det att kännas naturligt. Exakt. Vi kan till och med utforska nya kafer eller parker varje gång. Jag ser fram emot det. Dessa chattar förgyller alltid min dag. Lektion 22. Väderkontroll. Hej där. Hur är vädret ute? Det ser riktigt trevligt ut. Solen skiner och himlen är klar. Det är fantastiskt. Det är en perfekt dag att vara ute. Jag håller med. Jag tänkte ta en promenad senare. Bra idé. Jag kanske går med dig. Frisk luft känns alltid bra. Ja. Dessutom hjälper det att rensa sinnet. Absolut. Har du någon specifik rutt i åtanke? Jag tänkte att vi kunde strosa genom parken och njuta av blommorna. Det låter härligt. Jag kan inte vänta med att njuta av detta vackra väder. Lektion 23. Känslomässigt skrivande.
Jag har läst om känslomässigt skrivande och dess inverkan på allmänheten. Det är intressant. Det syftar till att stimulera till handling, eller hur? Ja. Det kan verkligen motivera människor att engagera sig i viktiga frågor. Men jag har hört några kritiker anklagar författare för att manipulera känslor. Det är sant. Vissa tycker att det kan vara för dramatiskt eller sensationellt. Det är en fin linje mellan att väcka känslor och att vara exploaterande. Exakt. Autenticitet är nyckeln för att få ett genuint genomslag. Jag håller med. Läsare kan känna när något är hjärtligt kontra påtvingat. Det är viktigt för författare att balansera känslor med fakta. Lektion 24. Hotellincheckningstider. Visste du att de flesta hotell har vanliga incheckningstider runt 15:00? Ja, det har jag märkt. Den är utformad för att ge dem tid att städa rummen. Exakt. Och utcheckning är vanligtvis runt 11:00, eller hur? Ja. Det ger gästerna tillräckligt med tid att packa och lämna bekvämt. Men ibland kan det vara obekvämt om du kommer tidigt. Sann. Jag önskar att fler hotell erbjuds flexibla incheckningsalternativ. Det skulle definitivt förbättra upplevelsen för resenärer. Jag håller med. Det är alltid trevligt att känna sig välkommen direkt. Förhoppningsvis kommer fler hotell att anpassa sig till gästernas behov i framtiden. Lektion 25. Ledarskapsstilar. Jag har läst om olika ledarstilar nyligen. Det är ett fascinerande ämne. Vilka stilar har fångat din uppmärksamhet? Transformationellt ledarskap verkar effektivt för att motivera team. Absolut. Det inspirerar människor att nå sin fulla potential. Hur är det med autokratiskt ledarskap? Är det fortfarande relevant? Det kan vara effektivt i krissituationer där snabba beslut behövs. Det är vettigt. Hur tycker du att vi ska implementera dessa stilar? En blandning av stilar kan vara fördelaktigt. Anpassa sig efter teamets behov. Jag håller med. Detta kan förbättra vår teamdynamik avsevärt. Lektion 26. Återhämtningstid. Jag mår inte särskilt bra. Jag tror att jag kommer att behöva vila mycket. Jag är ledsen att höra det. Det kan ta ett par dagar att återhämta sig. Ja, men jag hoppas att det inte tar lång tid innan jag mår bättre. Det är andan. Se till att ta hand om dig själv under denna tid. Jag ska. Jag planerar att dricka mycket vätska och få tillräckligt med sömn. Det låter som en bra plan. Vila är avgörande för återhämtning. Jag uppskattar din oro. Det är skönt att få stöd när man mår dåligt. Naturligtvis. Säg bara till om du behöver något. Tack. Jag kommer definitivt att höra av mig om jag behöver hjälp. Lektion 27. Ärlighetsutmaningen. Du vet, ibland undrar jag hur svårt det är att vara helt ärlig mot oss själva och andra. Jag håller helt med. Ärlighet kan vara en riktig utmaning, särskilt när vi försöker göra alla nöjda.
Exakt. Det känns som att det alltid finns en balans mellan att vara ärlig och att vara snäll. Ja, och att hitta tid till allt gör det ännu tuffare. Med våra hektiska liv, hur hanterar vi ärlighet? Det är en bra poäng. Jag kommer ofta på mig själv att rusa igenom konversationer bara för att få saker gjorda. Jag också. Det är som att vi alla har bråttom, men vi måste sakta ner för att vara äkta. Rätt. Vi kanske borde avsätta tid specifikt för ärliga chattar. Det låter som en bra idé. En utsedd ärlighetstimme kan verkligen hjälpa oss att få bättre kontakt. Håller med. Det skulle också ge oss chansen att reflektera över våra känslor utan distraktioner. Lektion 28. Downtown Walks. Ofta går jag från mitt hus till den centrala delen av byn. Det är en så uppfriskande upplevelse. Det låter trevligt. Downtown är vanligtvis liv med aktivitet, eller hur? Ja, det är området där alla butiker och kaféer finns. Det händer alltid något. Jag älskar den stämningen. Det gör promenaden ännu roligare när du kan se människor som myllrar omkring. Exakt. Ibland stannar jag till på mitt favoritkaffe för en snabb kaffe innan jag går hem. Det låter härligt. Jag borde följa med dig en dag på den promenaden och fika. Det borde du definitivt. Det är ett bra sätt att varva ner och komma ikapp. Jag kan inte vänta. Centrumområdet måste ha så mycket att erbjuda. Det gör det verkligen. Låt oss planera en promenad tillsammans snart. Lektion 29. Studenttidningar. Jag har läst om studenttidningar och de är ganska fascinerande. Absolut. De är en viktig träningsplats för demokrati. Ja, de ger eleverna en röst och en chans att uttrycka sina åsikter. Jag håller med. Dessutom täcker de ämnen som är relevanta för sina kamrater. Det är imponerande hur de tacklar allvarliga problem samtidigt som de är engagerade. Definitivt. Jag tycker att de är väldigt intressanta att läsa, särskilt de redaktionella avsnitten. Samma här. Det är fantastiskt att se unga författare utveckla sina färdigheter. Exakt. De lär sig kritiskt tänkande och hur man presenterar argument effektivt. Jag hoppas att fler skolor fortsätter att stödja dessa initiativ. Lektion 30. Business Center Service. Jag hörde talas om ett nytt företagscenter som erbjuder olika tjänster. Ja, de tillhandahåller mötesrum, kontorsutrymmen och till och med administrativt stöd. Det låter bekvämt. Hur kan vi dra nytta av att använda deras tjänster? Vi kan hålla kundmöten utan att behöva oroa oss för logistik. Och hur är det med kostnaderna för dessa tjänster? De erbjuder flexibel prissättning, så vi kan välja vad som passar vår budget. Det är ett smart tillvägagångssätt. Hur kommer vi igång? Vi borde boka en rundtur för att se anläggningarna och diskutera våra behov. Bra idé. Jag kommer att kontakta dem för mer information. Lektion 31. Extra stolar. Om du kunde ta med några extra stolar till mötet skulle det vara fantastiskt.
Naturligtvis. Jag kan ta några från förrådet. Det skulle verkligen hjälpa, speciellt eftersom vi förväntar oss ett större valdeltagande. Ja, jag vet hur viktigt det är att ha tillräckligt med sittplatser för alla. Exakt. Det gör att mötet känns mer välkomnande och organiserat. Jag ska se till att sätta upp dem innan alla kommer. Tack. Jag uppskattar din hjälp med detta. Inga problem alls. Allt handlar om att skapa en bekväm miljö. Absolut. Låt oss se till att alla känner sig inkluderade. Lektion 32. Respektera vägreglerna. När du kör är det viktigt att visa respekt för trafikreglerna. Absolut. Säkerhet ska alltid vara vår högsta prioritet. Ja, och att köra i en säker hastighet är en avgörande del av det. Exakt. Det hjälper till att förebygga olyckor och håller alla säkra. Vissa människor glömmer att det inte bara är ett förslag att följa hastighetsbegränsningarna. Rätt. Det är viktigt för förare att vara ansvarsfulla och medvetna. Jag påminner mig alltid om att vara fokuserad och undvika distraktioner. Det är en bra vana. Att vara uppmärksam gör stor skillnad. Låt oss uppmuntra andra att anta säkra körrutiner också. Lektion 33. Språkinlärning för resor. Jag tror att några fraser kommer väl till pass under vår resa. Absolut. Det är alltid bra att känna till några nyckeluttryck. Jag laddar ner en språkinlärningsapp som hjälper mig att träna. Det låter som en smart idé. Appar gör lärandet bekvämt. Ja. Jag kan träna på språng, oavsett om jag väntar eller reser. Dessutom kommer det att vara väldigt användbart att höra uttalet. Exakt. Det kommer att öka mitt självförtroende när jag pratar med lokalbefolkningen. Jag ska göra detsamma. Vi kan till och med testa varandra när vi lär oss. Det skulle vara kul. Låt oss göra det till en liten utmaning. Lektion 34. Vulkanäventyr. När jag besökte vulkanen bevittnade jag hisnande lavaflöden på nära håll. Absolut. Det låter som en otrolig upplevelse. Det var det. Lavans färger och rörelser var fascinerande. Jag kan bara föreställa mig. Kände du värmen från lavan? Ja, det var intensivt. Man kunde känna värmen även på avstånd. Vilken unik möjlighet att se naturens kraft i aktion. Det var det verkligen. Jag tog massor av bilder för att minnas ögonblicket. Jag slår vad om att bilderna är fantastiska. Du borde dela dem med mig. Jag ska. Det är ett minne jag vill värna om för alltid. Lektion 35. Generera diagram för projektdata. Jag behöver presentera lite projektdata, men jag är osäker på hur jag skapar diagram. Det är lättare än du tror. Vilken programvara använder du? Jag använder Excel, men jag är inte så bekant med dess funktioner. Inga problem. Du kan börja med att välja dina data och välja diagramtyp. Det är vettigt.
Vilka typer av diagram är bäst för presentationer? Cirkeldiagram är bra för att visa proportioner, medan stapeldiagram är bra för jämförelser. Jag förstår. Ska jag lägga till etiketter i diagrammen? Definitivt. Etiketter gör det lättare för publiken att förstå data. Tack för tipsen. Jag ska jobba på det idag.